Efter tre dagar på Hultsfred kan man lugnt säga att det har varit väldigt mycket intryck. Det har varit väldigt mycket band som har spelat och det är några band som är flitigare än andra. Jag pratade med Nicke Andersson om just det där om att vara flitig. För att du måste vara en av de mest upptagna bandmedlemmarna här och spela i två band och på flera olika festivaler. Grejen är att det finns så få folk i Sverige som fattar någonting så att man måste liksom dela med sig från alla håll och kanter. Så är det. Nu blir det så här. Största besvikelsen på Hult.